Jag heter Sebastian Rydberg. 2010 var ett fantastiskt år för mig. Jag lyckades inte bara bli svensk mästare, jag blev också trea i världen i världsmästerskapet i lätt art. Ett mönster som jag gjorde där, som gav stor uppmärksamhet, var Wavesurfing Rubber Ducky, den vågsurfande badankan. Jag ska nu visa hur jag gjorde den, så ni själv kan lära er att köra den hemma. Vi börjar med en dubbel espresso. Mjölken. Använder Skånemejeriers latte del barista. Gör ett mjukt och härligt skum. Råvarorna när man gör lattemönster är jätteviktiga. Dels att jag har en bra espresso i grunden med ett mjuk kräma. Och att jag har en bra mjölk som jag har skummat på rätt sätt. Okej, då kör vi. Så, då har vi den vågsurfande badankan.